varje år så inträffar 11 000 olyckor. 19 med att kunna falla rätt. Dels riskerar du inte att skada dig när du väl har fallit. Man känner sig säkrare. Det är ett stort samhällsproblem och det är en stor kostnad för företagen. Det är viktigt att beforska fallförebyggande åtgärder. Den typen av träning som i våra studier visar sig fungera, det är en judo-inspirerad träning som innehåller såväl fysiska moment där man tränar upp sin styrka, balans, power och andra fysiska kvaliteter som är viktiga för att reducera risken för fall. Men där man också lär ut tekniken i korrekt fallteknik. Vi har rekryterat deltagare på 7 olika arbetsplatser. Det var bygg och stål och försäkring och vård och sjukvård för att få både kontorspersonal och fabriksarbetare. På 10 sessioner de har lärt sig att falla på rätt sätt. De har blivit starkare, fått bättre balans, men även förbättra fallkompetens. Jag är ju van vid att göra studier på människor och det är alltid någon som man viker från mönstret. Men här var det väldigt entydigt och väldigt robusta data. Fallolyckor på arbetsplatser kostar pengar. Att man som arbetsgivare satsar på att träna fallkompetens med sina anställda är egentligen en ren investering. Och att förebygga fall innebär att man undviker de här kostnaderna och vi har egentligen rätt sorts redskap för att reducera det här problemet. Vi behöver på ett systematiskt sätt påvisa att de här interventionerna fungerar, hur de fungerar och hur man på bästa sätt implementerar den här typen av åtgärder.